Välkommen till Tankar inför helgen. Jenny Persson heter jag och det här är Anna-Mia Henriksson som är diakon här i Ölme i Ekumeniakyrkan. Och det är också här i Ekumeniakyrkan som vi ska spela in Tankar inför helgen. Helgen som kommer nu, då är det palmsöndagen. Och det är den söndag som vi tänker på när Jesus red in i Jerusalem på en åsna och hela påskskeendet liksom tog sin början. Och nu så ska ni få följa med till Betania dagen innan palmsöndagen. Och där ska ni få träffa Marta och Maria. Marta? Ja, vad är det, Maria? Jag kan inte sluta tänka på det där. Tänka på vad? Ja, men du kommer ju ihåg, för bara några veckor sedan, då när Lazarus var så sjuk. Ja. Då skickade vi ju bud till Jesus för att han skulle komma och hjälpa oss. Mm. Men Jesus kom inte först, det var alldeles för sent, när Lazarus redan var död. Just det. Ja. Ja. Ja, och du, Marta, du var ju så ledsen. Ja. Och jag kommer ihåg att Jesus skickade bud till oss om att sjukdomen som Lazarus hade, den ledde inte till döden. Mm. Och jag kommer även ihåg att Jesus han valde att stanna kvar ett par dagar till innan han kom till oss. Men den sjukdomen, den ledde ju visst till döden. Mm. Och jag blev så ledsen, så förtvivlad. Mm. Och våra vänner, de försökte trösta mig och trösta mig, men det gick inte. Nej. Jag var så ledsen. Och sen så gick du ut. Och jag blev ännu ledsnare. Mm. Jag blev ju så arg. Alltså, jag var ju tvungen att gå och möta Jesus. Mm. Och säga det till honom. Mm. Och fråga varför han inte kom. Och då säger Jesus, vad berättade han, sa han då? Jag fattar inte vad han menar. Men han sa att Jesus, att Lazarus skulle uppstå. Ja. Mm. Ja. Mm. Och ja, jag fattar ju inte vad han menar. Nej, det gick ju inte. Och jag sa att jag visste att han skulle uppstå på sista dagen. Mm. Mm. Men ingen kunde väl tro att Lazarus skulle få nytt liv igen. Nej, det gick ju inte. Efter 4 dagar i graven. Nej, det gick ju inte att förstå. Nej. Det gick verkligen inte att förstå. Nej. Men du, Marta, jag gick också ut i graven, och jag var ju också arg, jag var ledsen, men jag var arg också. Ja. Och så sa jag till Jesus, jag sa verkligen till Jesus, jag sa att om du hade kommit lite snabbare, då hade Lazarus inte behövt dö. Nej, precis. Och jag sa verkligen det till honom, jag var så, men vet du, det var då som Jesus började. Han tittade på oss här allihopa och så började han gråta. Ja. Fast så här nu i efterhand så tror inte jag att han grät över att Lazarus, våra bror. Jag tror inte han grät över honom. Nej. För jag tror att det var nog av sorg över att vi inte förstod. Trots att han försökte förklara för oss så många gånger. Men det gick inte att förstå. Nej. Det var som att vi var blinda. Vi kunde inte förstå. Nej. Men det var det. Kommer du ihåg hur det var där när vi stod där framför graven? Och graven, och den var, den stora runda stenen var här. Ja. Och så sa ju Jesus, han sa ju verkligen till oss att vi skulle
Att vi skulle rulla undan stenen. Ja, och vi ville verkligen inte. Vi ville verkligen inte. För du vet, han hade varit död i 4 dagar och han luktade ju så. Ja. Han luktade ju så förfärligt. Ja. Ja. Jag kan inte förstå att vi var så blinda. Nej. Alltså, Jesus sa ju till oss gång på gång att bara vi tror så ska vi få se Guds härlighet. Mm. Och vi fick ju verkligen göra det. Mm. När Lazarus kom ut ur graven. Mm. Det var verkligen, alltså jag kunde inte tro att det var sant. Nej. Alltså, Lazarus kom ut, han hade de här linnebindlarna runt sig så här som ja. Så här ja. Runt sig och stora duken framför ansiktet och vi var tvungna att ta av honom ja, det. Och jag trodde inte det var sant. Nej. Och jag var så glad, jag höll på att svimma så glad var jag. Jag med. Ja. Men du Marta, vilken risk Jesus ändå utsatte sig för att komma till oss där. Ja, verkligen. Ja. Det var ju faktiskt efter det som översteprästerna bestämde sig för att röja Jesus ur vägen. Det var en stor risk som han tog. När han kom till oss och väckte Lazarus. Verkligen. Men nu är han ju här. Ja. Han sitter här inne. Ja. Och vi ska laga mat till Jesus och Lazarus. Ja. Åh, måste skyndas lite. Ja. Fast du, jag hoppas verkligen, jag verkligen hoppas att Jesus, att han inte råkar illa ut under de här helgerna. Ja. För du vet, överste prästerna, de är ju fortfarande jättearga på Jesus. Ja. Nu har ni fått följa med Marta och Maria när de har lagat mat åt Jesus och Lazarus. Ja. Och om ni vill följa med påskskeendet hela veckan som kommer så är det möjligt. Det kommer att vara sändningar från och med palmsöndagen nu på söndag ända till och med annandagen, måndag efter påskdagen. Så att varje dag här så kan man se någonting som handlar om påsken. Antingen en andakt eller en gudstjänst. Och de kommer att finnas på våra Facebook-sidor och på Kristinehamns pastorats